Jag skulle vilja förbättra den här videospelaren lite grann. Och just nu kan jag välja mellan 4 stycken olika videos som kan spelas upp. Och det är visserligen väldigt bra videos, men det hade varit ännu bättre om man hade haft möjligheten att kunna själv välja video. Och det ska vi göra nu. Här vid våra knappar, där tänker jag mig att vi ska ta och lägga till en textruta och en knapp. Så tänker jag mig att man ska kunna pasta in en YouTube-video-ID och trycka på knappen, och sen ska den filmen spelas upp. Det är en ganska liten förändring som vi behöver göra för att få till det här, men lika värt att göra det ändå. Jag går ner och väljer en text-input och placerar den så där. Och sen så tar vi en button och placerar bredvid. Nu ska vi se om vi kan snygga till det här lite grann. Om jag börjar med min knapp, så är en bredd på 100 lite att ta i. Så vi förminskar ner den till 32. Kan nog stämma någorlunda. Label på den här får bli Go. Och jag behöver ett instansnamn på den också. Låt oss kalla den här för BTN för button och text play. Kan vi placera den lite mer korrekt så där. Textfältet som jag har behöver nog inte riktigt vara så brett. 85 borde räcka. Placerar vi den ungefär där den ska hålla hus också. Och vi kallar det här textfältet för TXT för textfält och Video ID. På det sättet då så har vi då gjort ett ID-fält till den där knappen. Så, nu har vi då förändrat den här lite grann genom att lägga till en textruta och en button på det här. Så nu tar vi och skriver om den koden som vi behöver för att fixa det här, och det är inte så hemskt mycket. Vi har ju gjort en extra knapp, så den behöver vi lägga till en action, en eventhanterare för. Knappen döpte jag ju till, får jag tänka efter här, knappen döpte jag till text play. BTN text play. Utan ö i textplay, och textplay ska anropa en funktion som vi kan kalla för playTextBox. PlayTextBox, så där ska stava rätt också. Vad ska då hända i den här funktionen? Jo, vi ska ju ha en funktion, och den här funktionen ska heta playTextBox. Den får in en event av typen mouse event. Den ska inte returnera något. Den här videon kommer att, eller den här funktionen kommer att likna väldigt mycket de andra funktionerna. Det vår lilla funktion ska göra här är helt enkelt att istället för att använda sig av ett visst inargument som video-ID, så ska vi då se vad finns inmatat i textrutan och spela upp den helt enkelt. Så skillnaden blir inte så hemskt stor. Vi kan till och med ta och kopiera den där raden. Och det vi nu ska spela upp är ju innehållet i den här textrutan. Textrutan döpte vi till TXT Video ID. Och den har ju, om vi tittar på den, så har den då en innehållsdel, och den här innehållsdelen heter helt enkelt text. Så vår funktion ska helt enkelt ta och titta vad som finns i den här textrutan och spela upp det där. Vi sparar och vi provkör. Så där ser våran spelare ut. Det vi behöver nu är en länk till ett YouTube-klipp. Vi kan titta på spelaren och se att den fortfarande fungerar. Vi kan trycka på de olika knapparna för att spela upp olika videos. Jag har hittat en länk till en annan video. Så jag klistrar in min länk här, och det är den här video-ID till en annan film. Och så trycker vi på Go-knappen.
Och precis som vi förväntar oss så kommer då Go-knappen att spela upp videon vars video-ID finns i textrutan som vi kallar för TXT Video ID. Och på det sättet så kan vi då på väldigt många olika sätt spela upp filmer från YouTube med hjälp av våran videospelare. Nu får ni titta på hur man kan lösa det här själva, och personligen ska jag titta på Itzhak Schenström. Tack för mig!